Välkommen Stefan Stävenstedt från Luleå Tekniska Universitet. Tack ska du ha. Hur bör man tilltala en person med demens? En grundläggande princip när man gör det, det är viktigt att närma sig den här personen så att man tänker på att man inte är skrämmande på något sätt, utan att man närmar sig, gärna le, gärna använda ett kroppsspråk som gör att man är inbjuden och att man är intresserad av personen. Och det tror jag är jätteviktigt. Vad är de vanligaste misstagen när man vårdar en person med demens? Det finns väldigt många misstag man kan göra. Och en sån här jätteviktig sak det är att man glömmer bort att i sjukdomen ligger att man inte minns. Och man kan inte lära sig av sina misstag egentligen. Och när man är personal eller anhörig så kan man gärna bli lätt frustrerad över att det här, man måste upprepa saker och ting flera gånger och det har hänt. Men det är en bit av sjukdomen att acceptera det. Och sättet har man lärt sig att komma vidare. För en viss, speciellt i början kan, naturligtvis kan man lära sig vissa saker som, fast där man har sin demenssjukdom. Men det är viktigt, det viktigaste principen det är att förstärka det som fungerar. Och inte prata om det som inte fungerar. Om personen med demens är upprörd, vad ska man göra då? Den viktigaste saken man utgår ifrån det är att man ska försöka förstå varför personen är upprörd. Och det är tänkande som är viktigt. Att man tänker inte bara det att man är upprörd är en del av sjukdomen, ett symptom av sjukdomen, utan det här är man måste utgå från att det här är en logisk reaktion för personen själv. För det som den här personen upplever just då. Och det, har man kommit så långt och man verkligen försöker då. Om man känner personen lite grann och man försöker förstå vad är det som kan hända. Vad är det som stör då. Då kommer man väldigt långt bara med det. För då kan man på något sätt möta personen i och kanske möjligtvis ta bort eller diskutera och prata om det som personen är upprörd över. Det andra är att man är väldigt viktigt att använda sitt kroppsspråk och sin egen sätt att kommunicera. Att man pratar till personen, att man gör det på ett sätt de känner sig trygg. Gärna använda kroppsspråk, gärna hålla i personen, sitta nära. Sådana här saker som är grundläggande i kommunikationen. Och sen måste man naturligtvis respektera varje individ. Det kan ju vara någon som... ja, man har olika gränser för hur nära man kan sitta och så vidare. Principen är så. Och man måste känna in då vad som fungerar och inte fungerar. Tack Stefan.